I den här videolektionen kommer vi att gå igenom några olika vinklar. Här har vi ett vinkelben som går så. Och en till som går snett uppåt. Och bildar just i det här fallet 45 grader. När vi ökar denna vinkel med 45 grader till så får vi vinkeln 90 grader. Och 90 grader brukar man också kalla för en rät vinkel. Och för att markera det så brukar man oftast sätta ut en kvadrat här. Ökar vi vinkeln 90 grader med ytterligare 90 grader så får vi 180 grader. Och då ser vi att de här två vinkelbenen bildar en rak linje. Och ökar vi denna 180 grader med 180 grader till på det här viset så får vi det till 360 grader. Där vi har båda vinkelbenen på samma plats där de överlappar varandra. 360 grader brukar man också kalla för ett helt varv. Och då vet vi att 180 blir ett halvt varv. 90 grader blir ett fjärdedels varv. Och 45 grader blir ett åttondels varv. Vi går vidare med att nämna några vanligt förekommande namn på vinklar. Vi har ju som sagt 90 grader som också kallas för en rät vinkel. Men vi har också en spetsig vinkel. Och då är det en vinkel som är större än 0 men mindre än 90 grader. Det vill säga här emellan. Och ett exempel på det är 45 grader. Det vill säga större än 0 men mindre än 90 grader. Vi går vidare med trubbig vinkel. Det vill säga en vinkel som är större än 90 grader men mindre än 180. Och här är ett exempel på en trubbig vinkel. Vi har 180 grader, som sagt ett halvt varv, men kallas även för en rak vinkel. Är vinkeln större än 180 grader men mindre än 360, det vill säga här emellan, så kallas det för en konvex vinkel, som till exempel denna. Till slut har vi 360 grader, ett helt varv, men också kallas för en hel vinkel. Och då är det här några vanligt förekommande namn på vinklar.